Hej alla och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Nu är vi på det hemsökta klostret Lucedo di Abbi. Rasmus bakom kameran. Så nu håller vi på att filma bilder där vi stiger ur bilarna. Mäktiga slow-mo-bilder, möter dem mot drönarbilder. Om man verkligen ska känna den mäktiga platsen. Våra första intrycket av det hela. Vad fan skrattar du då? Oh, prankad, you jävla loser! Nej, men all... Nej, men nu ska vi köra sån här dagsvandring. Våra första intryck. Vi har ju inte varit här innan. Jag har bra förhoppningar på det här stället. Ja, det är fint som fan. Alltså, det är visuellt jävligt vackert. Nu är producentbladet här. Lite information om stället. Och det som är jäkligt coolt är att det byggdes alltså 1124. Men 1689 så hände någonting. Då var munkarna som bodde här. De gjorde en ritual i ett kapell som ligger ungefär 3 minuter bort. Det där kommer vi också besöka i... Du kommer få följa med dit. Okej. Okay. Det är där de där jävlens noter hittades. Men i alla fall, de gjorde en ritual där. Och sedan så började de tillbe Satan. Mm. Mördade massa folk här. Våldtog, förgrep sig. Och ett par år senare så knackade liksom katolska kyrkan på och avrättade allihop. Lus och Dio betyder ljus och gud på italienska. Mm. Vilket refererar till ljusbringan. Och vem är det? Inte jag i alla fall. Nej. Möjligtvis Rasmus kanske. Nej, eller det är delvis du. Lucifer, alltså ja. Satan. Ja, men det känner jag igen på. Så det är lite coolt ändå. Ja, det är coolt. Mm. Så jag har jäkla förhoppningar på det här stället. Och där de säger att det är mycket skepnare och grejer. Vad fan står du och filmar på här? Vad fan filmar du på? Jag fotar. Jag fotar. Här är i alla fall där vi kommer fokusera på. Det är ju den main court här ute. Har det ju liksom hört steg och grejer. Mm. Sen har vi the refectory. Och det var där munkarna avrättades. Så där hoppas jag att vi kan få in någonting. Där kommer vi ha mycket övervakning. The gallery vet jag inte riktigt vad det är som har hänt där. Här. Det här är något Jonna kommer att vara rädd för. Ägaren, alltså, eller tillsynskvinnan av det här klostret, har ringt och varnat att det kan finnas upp till 10 ormar här inne. Och det är alltså Europas giftigaste orm. Och här inne ska den gråtande pelaren då finnas i the chapter room. Och det kallas en gråtande pelan för att det rinner vatten från pelan ner och ingen vet varför. För de har inte hittat någon läcka i taket, men det rinner i alla fall vatten på den. Det är lite sjukt. Ja, jävligt sjukt. Ska vi jobba eller? Eller ska du sitta och sola vid där med? Ja, jag sitter bra här. Jag är nöjd. Ni ska inte jobba heller eller? Nej. Ska du jobba? Nej. Nej. Jag är på semester. Okej. Ja, men då kör vi väl i spökjäkten själva eller? Ja, vi kan köra. Du filmar och jag och... Ja. Kör ett varv. Ja, då drar vi hem sen. Rasmus. Ja. Öppna kronchakrat och tredje ögat så är du medium. Ja, jag kan vara medium. Och tredje armen eller för tredje. Jag öppnar tredje armen. Ögat. Tredje ögat är ju rövhålet. Jag skickar en grundkurs. Ja, tack. Du visste inte att alla mediums, alltså känsligaste punkt, sitter i anus. Det är där de känner hela liksom astrala runt om. Det där är kiklarna. Ja. Känner någonting. Det handlar ju om nerver också, nervcenter. Och G-punkten sitter där med. Så det sitter väl ihop med... Ja. Igor, jag tar en kaffe nu. Ropa när du är klar med ditt jävla YouTube. Jag är färdig med YouTube nu. Igor, jag tar en kaffe nu. Vi har ju delat upp oss nu. Så att Jocke och Tony ska till ett ställe. Nej. Jocke och Andreas ska till ett ställe och Tony och Johanna åker till ett ställe. Och sen är jag och Niklas kvar här. Och då nu ska vi gå liksom och kolla rummen och se alla de här hotspotten. Är det den gråtande pelaren, några korridorer, någon skugga som har sett sig något tak, snake pit. Så vi ska gå en rundvandring nu och ni får följa med. Men jag tänker att vi går en rundvandring först och sen följer du med. Mm. Vi har filmat nu och kollat igenom inne liksom, fast på andra sidan. Ja. Men teamet ska iväg, så vi ska gå upp nu och kolla där.
Och jag vet inte ens vad det är som har hänt. Vi har inte ens varit där överhuvudtaget. Vad är det där uppe då? Det vet vi inte ens, sa ju precis. Ja, vet, ingen som vet. Nej, inte. Nej, vad är det där? Är det ormar? Nej. Ja. Var var vi på, Niklas? Alltså här måste ju vara deras... Bostäder? Ja, fast... Ja. Alltså vad är det här liksom? Ja, men kolla här. De har ju murat igen de andra ingångarna. Det här är ju öppnat bara för... Jag vet inte om det har varit ett rum där som ni ännu haft. Ja, för det ser likadant ut. Det är ju en sån här öppen spis där uppe. Så det här är alltså, det här skulle kunna vara ett ja, rum. Ett rum. Det där var inte så bra själv. Nej, det gör det inte. Det är fan aids och grejer på det. Vad betyder det här? 14, 9, 14, 12, 53. Det kan vara... Alltså det är ju där. För de har gjort så här streck och sånt. Det är lerat. Kan vara att de har ju haft en sån förråd för ris och dig. Så när de har förisvar, kanske har räknat säckarna, hur många de hade. Aha. Så det är lite så. Jag det tänkte det de att det gjort. Var någon som inte ville göra läxan hemma så att de gick hit och pluggade istället. Nej. Jesus. Men du? Det känns som någon drog mig på armen. Jag trodde det var någon som kröp. Åh, oh, det var en massa ramlade på taket där. Eller? Jag trodde jag gick in och spinner nät och spinner med. Åh, oh, vad ryser. Oh. Du följer med honom, jag kommer inte här. Vad är det där? Och här är ja, du följer med. Jag står kvar här. Jag tror du får vara kvar. Händer det någonting mer, då springer jag bara. Du, jag inte själv. Ja, men jag står bakom dig. Nej, du får inte. Kolla golvet. I'm the bird whisperer. Jävlar. Alltså hur fint är det här? Vilket jävla rum. Alltså det ser så liksom... De har gjort det så snyggt med alla så här lampor och allting. Det ser verkligen... Men det är typ läskigt när det ekar. Författas som när man går in. Går här på natten. Allt är helt mörkt. Du är ensam eller kanske med en person till. Och sen så bara hör du lite, du står still och så hör du något såhär. Alltså. Vart springer man då liksom? Jag vet inte om hon är. Nej, du måste ge det. Ja, men jag får ju stöta bara. Ja. Okej, ja. Du håller den. Okej. Okay. Ja, vi har i alla fall en stöt, ett laserpekare. Det är ingen riktig laserpekare. Utan man trycker på det och då får man en stöt. Ja. Ja, när vi inte filmade så gjorde Jonna på mig och jag på dö. Ja, jag gav den bara. Jag sa inte ens någonting. Jag bara, här. Och han bara, åh, varför? Jag bara laserpekare. Han bara, du, mother... Jag ångrar så hårt. Vi måste hitta ett nytt offer nu, okej? Okay? Ja, de som kommer hit först. Den bilen som kommer, de som är i bilen. Det blir vårt offer. Det blir något av våra offer. Ja. Jävlar! Vi ska gå på alla. Det var fan bland det äckligaste jag sett i hela mitt liv. Alltså scary. Asså, noterna, visuellt äckligt. Ja, noterna var på väggen. Det var det? Ja, nej, det var så jävla äckligt. Och sen började det typ halvblåsa storm när ja, vi gick där. Ja, men det är så sjukt hur värdet bara kunde ändras som fan. Du måste följa med. Update sen. Det fan inga jävla ödlor. Snappar du mot dig 100 ödlor? Har du något verktyg? Här, lys på den här med ödlor. De kommer fan, det är som det är jävla inferno. Skulle jag vilja gå på ödlor, Jack? Lys med den på marken. Vi ska åka. Ah. Fan, jävla många. Vår första. Testa lys med den där. Och sen säger du vilken färg det är. Jag går inte på det. Testa lys med den här. Fan! Testa lys med den. Och se vilken färg det är. Det är en elektrisk energi som... Vadå? Känner du ingenting? Jo, det är nöpp till inte. Aha. Bara för att du är så kaxig och säger att du inte är rädd längre ska du få följa med Andreas bort till det här tornet nu. Ensam. Jag kan gå in dit ensam. Det är...
Det tror jag kan göra. Det är en stor kille. Det är en stor kille. Jag men jag, man blir en liten kille när man går in där. Jag vågar påstå att det är det obehagligaste stället jag satt min fot på i mitt liv. Då är det hypat. Alltså jag överdriver inte. Kör vi. Ja. Vi är på väg till en ödekyrka. Där det sägs ha bedrivit satanistiska ritualer. Okej. Okay. Och det var hur många år sedan? Av tecknen att döma där så pågår det fortfarande. Okej. Men i historien så pratar vi långt om tillbaka i tiden. Och det gjorde alla munkar här inne helt galna. Man spelar noterna som finns i kyrkan åt fel håll. Okay. Då kommer självaste Hinhåle, Belzebub, djävulen. Så de kommer ju Jocke förmodligen att spela i natt. Jag får kalla kåre bara se. Dra åt helvete! Där är de här noterna. Filmade på orgen som är på väggen. Eller där vet jag fan vad det är. Men det här betyder att det är någon som är här. Och utöver. Så death. Yes. Helt ärligt. Alltså oavsett vad man tror eller inte. Ja. Tror du att det är hemsökt här? Om jag ska vara helt ärlig så kan jag inte säga något nu, men jag känner någonting när jag går in här. Det kan jag ha. Nej, jag vet inte. Jo, men vi hoppar in. Vi hoppar in i din bil. Kan vi hoppa in båda här, tror jag. Eller, ja. Finns plats för båda? Finns det plats? När ni kommer fram. Vad hände? Nej, men jag skulle gå in. Så gick jag upp där, liksom. Så, nej, vänta. Bara tog stopp i benen. Och så började bara, du vet, hulka, du vet, så här, man vill kräkas. Jag gick bara inte, så tänkte jag, fan, jag behöver nog hjälp. Ja. För att... Hur långt in kom du innan du... Nej, men jag var på trapporna, vet. Men började du spy? Eller var det som att du skulle spy? Nej, det ville att du skulle komma upp, liksom, du vet, man bara... Ja. Så redan här tar du emot, liksom. Ja, jag känner det med. Känner du det? Ja, jag... Det känns som det är något runt. Ja, det är som en portal liksom. Hur var det? Nej, jag kan inte. Nej. Det är någonting. Prova gå in. Nej, jag spyr om jag går in. Alltså. Testa av dig då. Jag klarar inte. Nej, det är alltså, läskigt att gå in. Jag kan inte veta vad jag är bakom. Jag vet inte, jag kände var något kraftigt i nacken. Ja,
men jag vill väl fan inte att han ska röra sig eller? Jävla jävla drickan också. Hallå, kan man hjälpa mig? Ska jag kolla om du har en groda i dig? Nej, men det var en giftgroda. Vadå en giftgroda? Det finns en giftgroda. Har du lagt ner en giftgroda i min luva? Ta bort dina jävla händer. Ta bort grodan då. Glöm inte. Du har ju en till groda. Du, jag svär att det var en supergrön groda. Jag svär att det var bara... Jo, men alla grodor är gröna, Jonna. Ja, det är det som är meningen med grodor, de är gröna. Han är giftig. Är det han? Det är en typisk giftgroda. Ja. Har du lagt en giftgroda i min luva? Nu är det kanske någon timme kvar till midnatt. Vi ska släcka ner snart och börja utredningen. Andreas har redan tagit en handkamera och gått till det här tornet. Du vet där du var. Ja. Själv med handkamerorna. Oh. Så det ska bli kul att se om man har upplevt något. Så vi ska försöka samla ihop alla och få lite fokus. Utreda det här klostret så hoppas jag att det händer en jävla massa. Varför låser det? Ja, för vi har ju den naturliga passagen här. Och det är som Jonna fick. Ja, då kanske vi går förbi eller blåser till. Det rummet där tror jag vi kan göra. Ja, det räcker med väl. Nej, vi har de här ballongerna här. Vi har testat experimentet förut. Vi testade i Hallstätter tror jag. Och så provar vi se om det är någonting som kan få en ballong och bara vicka. Om det är vinddrag så borde ju alla, men sticker en bara, det vore jävligt häftigt. Vi har Kinectarna här, vi har Fluxarna, vi har Oblösarna, vi har kommunikation och så går vi till andra sidan. Då har vi EMF, vi har Nallen. Den här är galen, om den drar igång. Den är inte rolig om den går igång kanske. Nu är klockan typ 03 och nu är det dags att åka till den här jävla kyrkan och spela de här noterna baklänges. Jag är fan alltså peppad på att se om någonting händer när man gör det. Och det har varit en jävla skytteltrafik fram och tillbaka till den där kyrkan, för att alla känner ju grejer där. Du tyckte ju också det var läskigt. Ja, det var läskigt för lyran. Vad så jävla konstig ni var där. Just det, du åkte upp med Olivia och var en kameraman, vet du det? Lyran spydde. Ja. Exakt. Ska vi se om du spyr sen? Ja, det händer inte. Vi får se. Eller någon gång den första. Då har vi kräk, Niklas. Nu ska vi tillbaka. Det kommer inte bli kul att åka dit igen. Nej, det känns ju där. Alla har ju varit där uppe och känt mycket. Det är ett läskigt ställe, men nu är vi ganska många nu. Då blir nu ska vi spela noterna också. Ja. Nej, vi kommer kanske inte gå in. Dogge, du får gå in själv. Jag kommer gå in. Men det har varit en häftig natt. Den där jävla djävulkyrkan, det är en sjukplats. Men vi ska krypa ner nu, solen kommer gå upp när som helst. Och sedan i nästa vlogg så drar vi vidare i Italien till ett nytt ställe. Kul ändå att vi ska åka till ett annat ställe i Italien för att sedan kunna jämföra liksom dem. Det ska bli ett intressant ställe faktiskt. Men vi syns i nästa vlogg. Ska du säga godnatt, Rasmus? Jag har redan somnat här bak. Godnatt.